var ett över att hon var en fantastisk lärare som serverade oss kunskap på ett fantastiskt sätt. Att vi kunde lära oss latinska namn av alla växter. Hon skrev sina 4 volymer av egyptisk flora som inte var som en vanlig flora. Det var encyklopediskt verk som täckte olika grenar av historia och kulturväxter, faraoniska växter. Så att hon spenderade många år att producera dessa 4 volymer och brukade alltid säga att jag behöver leva 20 år till för att kunna klara av och skriva färdigt floran. Och utöver sina kunskaper i botanik så kunde hon en hel del om egyptisk historia. Så att hon skrev böcker till svenska turister som var intresserade av Egyptens historia. Mycket populära böcker som var mycket lätta att läsa och så spännande att när man började läsa i någon bok så det var svårt att avsluta eller stoppa fortsättningen av att läsa. På samma sätt när hon föreläste också, hon var föredömlig föreläsare. Hon pratade på ett fantastiskt sätt så att man kunde inte hjälpa bara att lyssna och beundra och förstå allt vad hon säger. Och sen skrev hon böcker också om barn. Så hon tyckte ett bred register av kunskap både inom botanik, egyptisk historia, också att servera kunskap till barnen. På det sättet var hon enastående. Hon tog emot alla. Under en viss period tog hon emot många turister som kom till Egypten. Turisterna hade sina program. En dag ett besök till pyramiderna, Sphinxen. Dag två besök till Vivi. Och hon tog emot alla gäster och berättade på ett charmant sätt om Egyptens historia. Alla blev glada och nöjda och till och med ibland gav hon presenter till var och en. Och det var hennes varma sätt att ta emot sina gäster genom att krama om sina gäster. Det hörde till. Man lärde sig att en extra kram skadar aldrig.